Tjena och välkommen till Kullerbergs YouTube-kanal. Då har vi en La Maison Wild Saison, Four Winds, made in Delta BC Canada. Det är en 4,5%are och det är liksom en sån här farmhouse saison, alltså typ farmhouse öl, så här bondöl från Canada. Ja, jag vet inte så mycket mer om det förutom att vi kör igång på en gång. Åh jävlar. Väldigt kolsyrad. Väldigt ljus i färgen. Det är bra, det ska den vara, tycker jag. Väldigt mycket kolsyra den här. Oj, oj, oj. Doftar fräscht. Ska jag bara ta en bild? En bild. Den blir uppifrån här. Sådär. Ja, då så. Som ni kan se här. La Maison. Färgen är väldigt hazy faktiskt. Det trodde jag inte att den skulle vara när den är farmhouse-öl. Men den är väldigt så här oklar, gul färg. Mycket kolsyra i sig, ja. Den ser riktigt fräsch ut. Och man känner doften härifrån. En finger på huvudet. Men... vi häller in det sista också, ska vi se. Sådär, ja. Jättefin öl. Det står på den en text här, ni kan ju läsa om ni vill. Ja. Det står, a delicious light body with pale golden hue. This dry table saison is brewed with oats and rye and then fermented with wild yeast for notes of tropical fruit. Intressant. Alltså den luktar väldigt gott, det må jag säga. Jag tar och doftar. Alltså den har ju fruktighet, lite ananas, örter, grapefruit, men den är även någonting annat. Som sagt, farmhouse. Saison. Det luktar lite stall. På ett positivt sätt. Lite så här. Ja, men typ som en bondgård. Lite så här stall, lite jätter. Örtigt. Jag tycker den doftar rätt trevligt på något sätt. Uppfriskande. Doftar jättegott. Jag tar och smakar på den här skålen. Jätteuppfriskande. Den är väldigt tunn. Den är lätt. Men den är jättegod. Den är väldigt uppfriskande. Väldigt fruktig. Förvånansvärt gott. Jag tycker den här är riktigt bra faktiskt. Den smakar verkligen... alltså den är lite torr i smaken. Lite peppar, tropisk frukt. Men jösses, den här är riktigt god för att vara en farmhouse. Jag, en riktigt god saison. Bland det bästa jag har druckit av saisonerna tycker jag. Wild saison. Absolut, nej, men jag tyckte den här var riktigt trevlig. Det här faller mig verkligen in i min smak. Den kostar 27 eller 28 spänn på bolaget tror jag. Jag ska dubbelkolla så att jag inte hittar på. Ja, 27 spänn. Och den är tillverkad i Kanada. Men det kanske jag sa. Ja, nej men betygmässigt. Vad får den? Jo, den får en 4 utav 5. Definitivt. 4 utav 5 får den utav mig. Om jag skulle köpa den igen? Ja, självklart. Köp den här från Four Winds. Bryggeriet Four Winds. Och den heter La Maison Wild Saison. Riktigt god. 4,5. Köp den här. Den är unik. Jag tycker den är riktigt bra. Jag tycker den är riktigt bra. Riktigt god. Uppfriskande och läskande. Ja, det var allt för mig. Ha det bra där hemma. Hej då allihopa och ta hand om er där i sommar. Ute i sommarvädret. Hej då!